Jag känner väl att tiden här på Kosta har vi använt mycket till att prova nya idéer. Det är många olika spår i utställningen. Men någonstans finns det en kärna ändå som handlar mycket om platsen vi lever på, om historien bakåt och kanske ett möte mellan mig och Markus också. Vi är fascinerade lite av samma typ av mystik och platsen här, det här glasbruket mitt i skogen, är en rätt mystisk plats, bara det. Och där har vi lite titeln som vi valde, The Trailing Moss and Mystic Glow, som ju är en rad från en Dylan-låt, tyckte vi sammanfattade kanske både innehållet och platsen. Ett viktigt tema är mellanlägen. Alltså läget mellan liv och död till exempel. Mellan sömn och vakenhet eller mellan dröm och vakenhet. Den konstnärliga upplevelsen är ju svår. Alltså det är ju en sorts kommunikation. Jag försöker låta bli att tänka på betraktaren när jag gör grejerna. Vad jag kanske hoppas på, det är någon sorts förståelse. Att någonting väcks. Någon tanke liksom. Alltså någon konsttanke. Jag är mycket inne på att konst är konst liksom. Det räcker.